en sista tips nu innan jul. Alltså, på vintern, då brukar jag tänka, man bygger upp grunden, man kör mängd så man orkar med den där tuffa träningen sen på våren och sommaren. Och då springer man lite längre pass, kanske lite lugnare. Och ett tips då, det är att gå in på Göteborgsvarvets hemsida och titta efter dessa löpgrupper. Då har man lite sällskap, det blir mycket roligare. Jag kan säga dig, springa en timma, det blir ingenting va? Man kan vara ute 2-3 timmar, trevlig sällskap, prata, fika efteråt. Lycka till med träningen och så syns vi på startlinjen i maj. Hej hej!